Vi är på Blå Jungfrun här, vi är mitt i Kalmarsund, mellan Öland och Oskarshamn. Och 2014 så upptäckte vi att det fanns ett kulturlager, ett sotigt kulturlager, när vi stack med sond. Och då hade vi bara tillstånd att öppna en liten ruta, så Ludvig lyfte av gräshålen och konstaterade att det fanns fullt med slagen kvarts upp precis under grästorven. Men då var vi tvungna att lägga tillbaka igen, för vi hade inte tillstånd att gräva vidare. Men i år nu, 3 år senare, så är vi här på nytt och nu har vi faktiskt tillstånd att gräva här. Så en stenåldersboplats, mycket slagen kvarts, förmodligen från jägarstenålder, äldre än 4000 före Kristus. Det blir mörka bara här någonstans. Så det är därifrån till dit ungefär. Som det är så. 15 cm tjockt någonting. Där vi gräver nu, det ligger på ungefär 35 meter över havet. Och som det är idag så är vi ganska långt ifrån. Vi får vandra ett antal 100 meter för att komma ner till strandkanten. Men det har inte alltid varit så. Efter inlandsisen är ju uppåt en, vad kan man säga, 2 kilometer tjock och pressar ner jordskorpan. Så att sen när isen hastigt smälter bort, då är vattennivån mycket högre. Så efterhand har landet höjt sig och så vidare, så att Östersjöns yta har gått upp och ner. Det innebär att när man bodde på den här platsen, då var ju vattenytan mycket högre. Så jag kan tänka sig, om vi är på 36 meter här, så kanske strandlinjen låg på 34 meter. Så det var ganska strandnära läge. Man, under stormiga dagar så har säkert den här platån svallats över av vågorna. Precis när isen försvinner från det här området, då ligger Blå Jungfrun helt täckt av vattnet. Så att då syns det ingenting, men strax därefter så dyker den upp. Och sen sker det otroligt snabbt, så att på en 2-3 år någonting så sjunker strandlinjen med kanske uppåt 25-30 meter. Så att det är en oerhört snabb process i början där. Och sen saktar av sig, så stiger vattenytan igen. Och går upp till ungefär den nivån vi är idag. Eller vi är här, vid 35 meter. Så jag vet ju inte exakt gammal den här boplatsen är. Men om det skulle vara så att vi befinner oss precis nära strandkanten, då är den runt 8-5 före Kristus någonting. Runt 10 000 år, med andra år. Och sen måste man tänka också fastlandet. Det blir också längre avstånd i och med att vattennivån har höjts där också. Så att än mer isolerat än idag.